Hejsan! Idag tänkte jag öppna och testa nya akvarellfärger från Art Aqua. 12 olika färger. Se här. Och de kommer i en sån här härlig ask. Det är något visst med de här akvarellaskarna. Man öppnar dem så här. Och sån här plastskydd, så det kan vi ta bort. Vi ser här, den ser väldigt fint ut så. Och jag tror här står lite svensk text. Här står högpigmenterad halvpann akvarellfärg i toppkvalitet. Och de levereras i metallask och med 12 olika. Och så finns det en större också. Och då tar vi bort den först här. White står här. Så tar man ta bort pappret. Och så får vi se hur det ser ut. Här står ingenting på kanterna, men det kan man skriva dit själv. Man kan skriva här under till exempel. White. Och så har jag en penna som där som man kan skriva på allting. Så jag tar nu och skriver här white, 59 och white. Så vet jag det. Sen har jag också ritat på akvarellpapper, lite tunnare akvarellpapper. 12 rutor i en ruta för var färg. Som jag tänkte måla så kan man ha det i asken så man ser hur färgerna blir på pappret. Jag öppnar först allihopa och skriver. Sparade själva biten där det står vad de heter, för jag tänker jag sätter den på baksidan. Där är en lite mer information nämligen. Där är en vit ruta på den och 3 stjärnor. Här är en svart ruta och 4 stjärnor. Om man undrar vad det betyder så kan man läsa det här på baksidan. Så detta bör man nog också spara. Penslarna jag tänkte använda, eller pensel, för jag tänker använda den. Det är Campus från Rafael. Det är en syntetpensel gjord för akvarellfärger och är jättebra. Och detta här är ett set. Och så finns det ett som är lite mindre. 12, 4 och en platt på 8. Och sen har jag lite servetter. Torkar av mina penslar på. Och vatten. Ska vi börja med vitt.
Jag satte informationen på framsidan istället så slapp jag skriva en massa och sen så ser jag ju de här rutorna och stjärnorna och det. Nu kan jag plasta in det om jag vill. Det är inte världens snyggaste men det duger bra. Jag tänkte jag kunde göra ett bokmärke. Och jag tycker om den här tekniken vått i vått. Så om vi tar lite och vi ritar rutor. Och sen så tar vi lite av den här ultramarin. Och så får liksom färgen flytta sig hur den vill. Kan de få lov att flyta in i varandra. Pentel Arts Hybrid Technica. Tänkte jag kunde göra någon form av doodling. Thank you.
Tack ska ni ha för ni tittade. Välkomna tillbaka. Hej då!